Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag går jag ur min bekvämlighetszon lite. Och jag tänkte vi skulle titta på en knivtyp jag är inte speciellt bekant med. Nämligen machete. Jag gillar ju förvisso stora knivar. Men just machete är ju inget man har någon jätteanvändning av i den svenska naturen i alla fall. Det är Kershaws Camp 18. 18 kommer ju då från bladlängden som är 18 tum. Det vill säga en riktigt rejäl rackare det här. Den finns även i lite mindre modeller, en som heter Camp 14 och en som heter Camp 10. Just den här 18 tror jag Kershaw har slutat tillverka. Men den finns i alla fall att tillgå fortfarande om man letar lite. Den är inte optimal att tälja med. Så när det kommer till träarbeten är det lite grövre som gäller. Ja, inte optimal som sagt. Lite spesar. Bladlängden är 45,5 cm lång och total längd på hela kniven är 60 cm. Vikten är 680 gram utan slida då.
Har ett gummerat handtag. Bra grepp. Och stålet är 65 NN, ett kolstål. Coatat för att inte rosta allt för lätt. Det här gummerade handtaget ger ett ganska bekvämt grepp. Och funkar att arbeta ganska länge utan handskar. Även om det finns viss risk för hotspot. Kniven har full tange. Den är ju övergjuten här i pommen. Jag vet inte varför, men det är full tange. Tjockleken på bladet är hela 5 mm, vilket är riktigt rejält för machete. Så det här är en rejäl pjäs får man säga. Med sina för- och nackdelar. Skönare och nästan effektivare att hugga med än att batonera faktiskt. Härliga vibrationer upp i händerna. Bladet ser schysst ut. När det kommer till batonering så är den faktiskt rätt obekväm att använda. Det blir ganska mycket vibrationer i handtaget. Och jag tycker inte att den är speciellt effektiv på batonering heller. Däremot som huggare är den exemplarisk och även där är den inga osköna vibrationer eller någonting, utan den sköts väldigt bra där och riktigt bekväm att arbeta med. Täljmässigt är det naturligtvis inte den smidigaste kniven i världen att använda. Kan man inte säga, men går till nöds. Får ingen superkontroll direkt. Och den är ganska tung och obekväm att arbeta med också. Men det här är ju verkligen inte vad den här är till för. Så. När det kommer till att använda eldstål så går det att få gnister hyfsat. Den
är dock väldigt klumpig, så det är väl inget jag kanske skulle rekommendera att använda som synes. Gällande slidan följer det med en ganska trevlig plastslida med en nylondangler. Jag gillar det här att man får med det som en vanlig slida där man stoppar i kniven uppifrån och inte trär in den på sidan. Kniven hålls fast av en ganska finurlig loop som även kan fästas på baksidan om man vill ha den ur vägen i kampen när man vill ha lätt tillgång till kniven. Bältesloopen går att fästa på bältet utan att knäppa upp skärpet. Det är en fullt ambidextriös slida. Lite rattle om man skakar på den, men det får man räkna med. Jag rekommenderar att man fäster den på benet, annars svänger den ganska mycket när man går. Allt som allt så är Kershaw Camp 18 faktiskt en ganska trevlig bekantskap. Den är ju fenomenal på att hugga med. Absolut i klass med Skraman och Silkenata. Trots att den är väldigt tjock är den inte allt för jobbig att arbeta med. Som en reguljär machete och röja sly och ta sig fram i buskig terräng tror jag att man blir trött i armen ganska snabbt av den. Samtidigt får man ju lite hjälp i momentet av tyngden, men det är väl ingen bushröjar machete direkt. Användningsområdet i Sverige är väl kanske inte jättestort. Det är väl om man ska bygga någon koja eller något och kapa mycket. Men ganska kul att arbeta med i alla fall. Det man kan säga är väl att den blir ju lite spektakulär att gå omkring med. Så det är väl kanske inget man ska använda om man tror att det ska vara mycket andra människor där. Det ser kanske lite märkligt ut. Men som sagt, en trevlig och rolig kniv som närmar sig svärd i storlek nästan. Då tackar jag för titeln för den här gången på Kershaws Camp 18. En kul kniv att jobba lite med i skogen. Kanske inte det mest nödvändiga att släppa med i Sveriges skog, men allt måste ju inte vara nödvändigt jämt heller. Trevlig, behöver man en rejäl machete så visst, absolut. Annars kanske de lite mindre modellerna har lite större användningsområde. 10 främst kanske. Som då är ungefär, ja, så långt kanske då. Men kul, inte jättenödvändig. Men tack för titeln, så hoppas jag att vi ses nästa gång i skogen. Hej då!